Nu så är det så att vår nya medarbetare här på TV4, kriminalprofessor Leif GW Persson, har ikväll säsongspremiär för GWs mord. Mm, programmet där han granskar kända svenska mordfall som på ett sätt eller annat fascinerat honom. Mm, och vi ska titta på första programmet och vad det handlar om. Det här är en ovanlig historia i det kriminalpolitiska sammanhanget. Det handlar nämligen om en så kallad seriemördare som har tagit livet av minst tre personer. Han kommer så småningom att kallas för den nya lasermannen. En liten del ur GWs mord som alltså har säsongspremiär ikväll. Ja, varmt välkommen Leif. Tack, tack. Vad är det som är Mang som fascinerar så mycket? Ja, han är ju ganska ovanlig. Det har skrivits två böcker om honom. En av en kriminalreporter, Joakim Palmqvist, en mycket duktig kriminalreporter. Den heter Äventyr i Svenssonland. Och sen har historikern Mattias Gardell, han har skrivit en bok som heter Raskrigare. Jag kan rekommendera båda av de där titlarna. De ger en ganska bra bild av Mangs, tror jag. Det är för honom när han gör det där, för det pågår under en period på 7 år innan man lyckas gripa honom. Då är det nog för honom bitvis ett äventyr också. Va? Men sen riktar det sig mot invandrare och flyktingar. Så att i den meningen så tror jag han upplever sig även som en raskrigare. Han är någon sån där fiction-figur ute i någon slags, för honom, väldigt gott syfte. Men du har ju, han är ju dömd, så att när du gör programmet om honom, finns det mer att upptäcka? Finns det detaljer i det här? Jag har aldrig träffat honom, vilket jag gärna skulle göra. Jag har ju tittat på honom och sådär, men det är inte samma sak som att sitta och prata med honom. Han är lite, det finns ju en till sån där i svensk kriminalhistoria, som är, och det är John Ausonius, Laserman. Mm. Jag vet inte, jag tycker nog att Mangs är en betydligt intressantare person. Han är väldigt musikintresserad och sådär. Varför är det intressant då? Ja, han är något av en nörd. Ausonius är ingen konst att hitta sådana här ondska i. Mm. Och den manifesterar han tidigt. Han är påtagligt tokig om du betraktar honom. Men hos Mangs finns det sidor som då tyder på något annat. Alltså, han får liksom aldrig riktigt de där bitarna på plats. Va? Och det där musikintresset, det funkar inte på det där vanliga kommersiella viset. Och då tvärvänder han, girar 90 grader, går med i en skytteklubb, skaffar sig egna vapen. Och du menar att han ville bli musiker eller någonting från början? Ja, det hade han blivit musiker så hade han aldrig. Han hade säkert inte fått så många träffar på Google heller, va? Mm. Seriemördare får ju det. Va? Men hade han blivit med musik hade han inte hållit på med det här. Det är jag fullkomligt övertygad om. Men du sa en sak. Du sa att jag hade gärna träffat honom, men jag har inte gjort det. Jag har lite för mycket att göra, kanske. Du nej, har det. Han har nog inga invändningar mot det. Det har jag svårt att tro. Men en sak som både skrämmer och fascinerar, tycker jag, med Peter Mangs, det är att han visar ingen ånger. Det är inte så vanligt, ska du veta, utan han i vart fall han gjorde det där, så trodde han nog på det han gjorde då. Jag utesluter många av de där som är lite mer komplexa, men de kan ju sen hamna i en fas av omvändelse och sådär. Jag utesluter inte det i hans fall. Mm. Men inte ens en reaktion under hela rättsprocessen? Nej, under rättegången satt han ju mest och sjöng. Va? Det var ju hans sätt att hålla avstånd till de som skulle på honom hela tiden och undersöka honom och döma honom så småningom. Mm. Men han döms då för ett par mord. Han har begått 3 i själva verket, och tittar han på det här så tar han inte illa upp när jag säger det. Va? Men han klarar sig från ett av dem. Och sedan några mordförsök och lite annat. Och det pågår en period på 7 år. Det börjar 2003 på sommaren. Då med en månads mellanrum så skjuter han ihjäl 2 personer. Den ena frias han för. Och sen så blir det ett ganska långt uppehåll och så tar det fart igen. Mot slutet av perioden. Han grips på hösten 2010.
Varför klarar han sig så länge då? Ja, det beror på att det är stökigt i Malmö vid den här tiden. Polisen kan liksom inte se det här mönstret. Va? Det finns en massa andra förklaringar. De här som Mangs ger sig på, påfallande många personer i de kretsarna skjuter varandra. Och de gör det i en större omfattning än vad Mangs mäktar med. Va? Så han skyddas av dem som han ger sig på, skulle man kunna säga. Men vet du vad, kan vi kika på en liten bit till ur programmet ikväll? Ja, jag vill göra det. I det huset där, dit flyttade Peter Mangs med sin mamma efter skilsmässan då. Så han hamnar här när han är 4 år. Och det är 1976. Och han kommer att bo här i stort sett hela sin barndom och sin uppväxt. Och det är också här som han vid 31 års ålder, det vill säga 27 år senare, i det här området som han debuterar som mördare. Och det är ju ingen dålig brottsdebut om jag säger så. Leif, är det vanligt att mördare verkar i trygga miljöer? Ja, när de börjar. Han söker trygghet, det är därför han gör det. När han har vuxit upp. Va? Pappan har ju stuckit. Han bor med sin mamma och sin 7 år äldre syster i just det här området där han då inleder sin mordserie. Mm. Men är det vanligt då att man ja, det är inte ovanligt när de sen ska övergå till att göra det mer reguljärt. Att när man lägger ut dem där i tidsföljd så ser man ofta att de första, det är områden där de känner sig trygga. Va? Men du pratar ju lite grann om hans barndom här och hans uppväxtmiljö och så vidare. Är det där man hittar, för som vanlig medborgare så vill man försöka hitta någon slags förklaringsmodell till att människa gör så här? Ja, det är klart. Men det finns ju hundratusentals som han, va? Som inte har löst det genom att kuta runt och skjuta folk. Så att det blir nog ganska klena förklaringsmodeller. Mm. Och de ska man vara försiktig med. För att när man hör de där som har ställt upp de där förklaringsmodellerna, då tror man ju att de sitter som en vanlig sportkeps på alla intressanta personers huvud. Det gör de inte alls det. De förklarar ganska lite. Men vad är det som gör att just han börjar döda? Det är säkert en massa omständigheter av både individuell karaktär och sånt som omger honom och sådär. Mm. Men jag tror en sak, tror jag, om jag skulle skilja ut en faktor. Hade han lyckats med sin musik så hade han aldrig hamnat där han hamnar nu. Mm. Det är jag ganska övertygad om. Mm. Jag tror till och med han hade i kraft av sin verksamhet fått massor med kompisar. Mm. Bland sådana som han sen ger sig på. Men Leif, du dras ju mer till detektiven inom dig efter att din far Gustav läste mästerdetektiven Blomqvist för dig när du var liten. Det är ju detektiven inom dig snarare än polisen. Hur mycket strävar du efter att liksom förstå mördaren? Eller är det att ett brott ska bli uppklarat? Ja, först är jag mest intresserad av vad som har hänt, va? Om du börjar grubbla i motiv, då hamnar du i svårighet. För det är sällan som det var ett elände med motiven i fallet med Mangs. Och det tog mycket lång tid innan man upptäckte ett eventuellt mönster. Va? Han försvann i miljön helt enkelt. Mm. De där två första de sker med en månads mellanrum. Och då kommer jag ihåg, jag var nere precis när det hände. Det var i juni 2003. Mm. Och det begås i två olika fastigheter med bara något hus emellan. Va? Samma område där han har vuxit upp, Gånglåtsvägen i Malmö. Hade jag med mig utredaren och då sa han så här att han hade slagits av att det var fullmåne vid båda tillfällena. Då sa jag att det kanske inte hade så stark kriminologiskt död som många föreställde sig. Men visst, han kunde börja med att kolla om det hade varit molnigt de här nätterna exempelvis. Mm. Men då förstår du, va? Det är liksom inget sökfaktum. Va? Utan ta reda på allt som har hänt och sen kan du börja eventuellt då. Jag försöker ana det till ett motiv. Du ska ner till Köpenhamn? Ja, jag åker i eftermiddag faktiskt. Och vad är det du ska göra där? Ja, det är ganska givet. Jag ska inte dit för att äta smörbröd. Nej, jag ska på rättegången med Madsen som återupptas imorgon. Mm. Och sen ska jag passa på att träffa lite folk som har anknytning till det här ärendet. Mm. Både poliser och andra. Mm. Vi kommer att prata med dig imorgon i Hasaros krimkvart. Ja, det är väl trevligt. Ja. Jo, då är jag på plats och kan rapportera direkt. Mm.
på mitt vanliga osorterade vis, men det fixar säkert Hasse. Det ser vi fram emot, Leif. Varmt tack för att du kom. Och missa inte säsongspremiären nu ikväll av GVs mord här i TV4. Precis, 21.00 börjar det ikväll.